Jag har ekvationen 7x är lika med 3x plus 16. Vilken är den minsta x-termen? Så svar. Den minsta x-termen är den här termen. För där har jag 3x och där har jag 7x. Så vilken är den minsta termen? Jo, det är 3x-termen. Eller termen x, 3x. Hur ska jag få bort x-termen i högra ledet? Ja, om vi har det här har vi vänstra ledet, här har vi högra ledet. Vi har positiva 3x här och för att få bort dem så måste vi ta minus 3x på den där sidan. Så hur jag får bort det? Svar. Jag subtraherar. Med 3x på båda sidor. Sådär. Och sen då avslutningsvis ska jag lösa den här ekvationen. Och då kan jag ta och kopiera den. Sådär. Och så sen så löser jag den. Jag hade då att jag skulle subtrahera för att få bort x-termen från högersidan. Så skulle jag subtrahera med 3x. Så vi gör det då. 3x där minus 3x där. 7 minus 3, 7, 6, 5, 4. Så får jag 4 stycken x där. Är lika med 16. Jag delar med 4, delar med 4. Så får jag att x är just lika med 4.